Stopp. Ja. Hör. Hoppsan. Hur är det? It's not gonna puke anyway. Jag är hungrig. Vart gick Kin. Stånda. Det var... Sweet. Rumpor, huvud. Något står. Åh! Hur måste vara det? Hello. Här kommer en tjej. Kom tjejen. Sitt dig. Sitt dig ner. Stånd. Music fanpage. Texas poker. Tusen kugen. Sex av tio. Ja. Ja. Då all in. Tokig. Och det kliar. Ja, knäpp. Han lägger all in direkt. Rumpåla. Stånga. Stånga. Rumpåla.
Tres. Miller. ¡Bueno! ¡Entra! La pintura. Jag var inte beredd. Jag höll på att kolla på mobilen som finns. Och fötter. Hade jag vunnit här? Ja, säkert. Fan, jag lägger mig för. Jag hade vunnit på fotboll. Råkade lägga mig, fan som jag sa. Jag var inte beredd. Jag höll på att kolla på mobilen, fan då. Jag höll på att kolla på mobilen samtidigt. Jag hade vunnit där. Jag hade vunnit. Jag hade vunnit där. Två par. Jag hade vunnit två par. Och slagit ut dem. Vad var det så? Fan, håller koll på vad jag gör på mobilen samtidigt. Fan, han håller koll. Lägg bort mobilen. Koncentrera mig på spelet. Pokerspelet. Fan, som jag hade vunnit med två par. Slagit ut dem. Klantig som vanligt. Håller på med mobilen samtidigt jag spelar. Dumt gjort. Stånd. Jag har S här. Och då har han här. Han säger kåk eller någonting. Ja, S8. Jag hade S7. Han som satt och sa all in i den här tiden. Skyller själv. Upp på det. Jag är trött. Så trött jag är. Kan få se korten.
Yeah. I wonder. Trött jag kan gå till dig. En pappa. Stor. Och Stefan Sjöa. En sjua, en sjua, en sjua nu. Passa det. Det hör då, förlåt. Femma och sjua är jag kommer med. Sörtjej. Han vinner väl igen. Triss han. Kappé. Det är 7-2. Skräp. Skräp. Glöm att han inte var här. Nu kommer sjuan! Vad fan? Åh! Någon har säkert högre ändå. Nu har ni vunnit det här! Nej, jag har inte sett. Han har par, hon har par. Hon har par damer. Det är coolt med det här. Kan det ta slut? Hade vunnit i början där. Så klantig jag var och kollade på min och min. Så missade jag. Ja, i 5 år. Skräp. Holka.
Asset. Grande. Voilà, Guc. Oh, scrap. You must stagger a few times of fatty in a corker. All in. Fatty. Fanny Steger. Yeah. A Royal Rush. Royal Fanny. Scrap for her. Negative one. No. You can stop it. Who's gonna store it? Who's gonna store it? So you're in it. Oi, meu rei. Vanda pra walk over. See that? Sina Buga. Agubugaga. Faut faire les choses. That'd be not normal. Nee! Zeg je dat uit? Nee! Zeg je dat uit? Nee! Stond.
pasa vida, ¿eh? Si no, pan. Y ahora se encuentran. Oh, oh. No, ¿cómo se te me sale? Luego vamos a intentar que nos salga. Så trött. Spel klar här. Klarhet. Rumpa. Står. Syna. En billigare att höja. En att höja. Nej. Den sexen var jag inte. Jag vill hålla. Jag vill hålla. Och pitt nu igen. Och in. Åh, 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 åh. Vem vinner? Vem åker ut? Han gick ju redan innan det var slut. Han var lämnat spelet. Tokig. Galen. Sjuk. Rumpa på honom. Sorry. Chansen här. Chansen här. Rumpor. Kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu. Kom igen nu. En till kung. En till kung måste jag ha. Rumpkungen. Smart då. Kung. Kung. Jag vinner då. Nej, jag hör av mig då. Nu kan han vinna, jag har ju två kvar. Nu kan han vinna, jag har ju två kvar. Ja. Knas. Och pitten. 4, 5. Uh-oh. Triss! Åker du dit?
Recruit. Jag passar! Haha! 10! Ja. Han sitter med färg där nu för oss. Vad gör han? Är det något? Annars? Hjärter och hjärter. Så får färg då. Rumpfärg. Färgrumpa. Skräp. Skräp igen. Fan, har jag skips? Får jag skips kvar bara lite? Det blir en walk over. Nu! En sekund. Vänta. Jag har par S. Vad åsnar du med? Knacka vidare här. Rumpan. Sidan, rumpan. Jag har par i sju år. Hej! Rumpen. Fan också! Satjävel. Sluta mig! Högst höger! Kom igen nu! Höger! Öst på! En till då! Ett! Nej! Fan! Fan! Nej! Nej!